Petteri Mindesurtolvanen som var chef för fastighetsskötseln, hade följt hans arbete och ljudligt uttryckt sin beundran och sagt att om man skulle ordna tävlingar i den här grenen, då skulle nog okonen vara självskriven i landslaget. Om kvällarna, innan han somnade, brukade Petteri fantisera om en Grand prisserie för Bobcat, där man först skulle hålla regionala uttagningstävlingar och därefter riksomfattande mästerskapstävlingar och slutligen också någonting internationellt. Fast visst varierade omständigheterna från land till land. Hos oss var man bra på snöröjning, men hur skulle det vara med deltävlingar på grus och i besvärlig lös sand, undrade han. Petteri satt i den varma och trånga förarhytten och väntade, men Scanian syntes inte till. Han fick syn på något i den sluttande snöhögen och gissade att det var en plastkasse eller en tappad halsduk. Han tänkte plocka upp den med skopan, precis som om det var ett moment i en tävling som gällde precision. Följande. Next. Petteri Mokonen, Somi, Finland. Nordsjö 17.25. Även polisen och senare också patologen berömde Petteri Mokonens skicklighet. Den unge mannens lik som låg dolt under snön förblev helt och snyggt, för Petteri hade styrt skopan ytterst försiktigt för att plocka upp vad han trodde var en kasse eller ett klädesplagg. Han gjorde det varsamt, som om paketet hade haft en röd varningslapp, fragile. Schaffesen i Scanian, som kommit för att hämta ett snölas ringde polisen. Petteri hade lyft bort snön från liket med sin Bobcat men sedan blivit stående rådlös bredvid maskinen, trampat på stället och inte vågat gå närmare byltet som visade sig vara en människa.